När jag talar om hållbar utveckling, då menar jag både på det globala planet, på det lokala planet och också på det personliga planet. Vi arbetar integrerat med hållbarhetsfrågorna i produktionen. Vi följer en investeringsplan och den bygger ju på beslut naturligtvis som ska vara hållbara, både ur miljöperspektivet och ekonomiskt perspektiv och så vidare. Det finns en rad åtgärder som jag är mycket stolt över. Och ska jag välja en så tror jag vill ta den när vi tog fram vår nya förpackning. Och det var 1993 som vi tidigare la en investering för att kunna packa kaffe i en helt aluminiumfri folie. Och som inte hade någon kapsel runt. Och det här har senare drivit hela den svenska kaffemarknaden att producera utan aluminiumfolie i kaffeförpackningarna.